Hej allihopa, det här är vloggen igen. Jag är uppe i mitt rum faktiskt, som jag delar tillsammans med Tinderna faktiskt. Det är sant faktiskt, det är jag, så jag också jag. Jag ska snart gå ner ändå till vardagsrummet, jag ser en dansa snart. Faktiskt, jag vill bara nämna för er att jag har pratat om historien precis, jag och Tindra, som vi alltid har hållit på med sen vi var, när jag var 19 och Tindra var 16 år gammal. Vad vi pratade om det då, för vi började med historien redan då, för många år sedan. 6 år sedan är det. Jag har ont här, undrar varför. Jag har haft ont här, jag har inte sagt innan. Jag ska duscha sen faktiskt, 1:45. Faktiskt, för att vi ska ju ha fest här idag faktiskt. Bara en sån sak. Och det var det, så ska jag Tindra bli hämtad av alltså, sin mamma sen faktiskt. Alltså, och att sova över hos henne faktiskt. Lurtecken här. Men det är bara för att jag kan tecken, och jag förstår tecken. I förra vloggen så var det där nere, gjorde det faktiskt. Men och det var att då om Tinder designar sin studentmössa, och det stämmer faktiskt. Den här vloggen är inte om det, utan den här vloggen är helt annan faktiskt. Innan jag säger någonting så bara vill jag säga en sak. Vad är äpplen? Ja, åt det faktiskt, ja. Jag kan äta ifrån igen kanske. Det ser ut som här. Jag har äpplen från här hemma. Ja, oh, yes. Alltså. Får ta dem här uppe. Jag gjorde vlogg här uppe igår. Ja, just. Jag kom hit igår. Just, jag har fått ont här, det är därför jag är så. Ni kanske ner här, jag kan visa en sak. Den här boken. Den här boken. Läste jag över Kroatien. Faktiskt. Olivia Moss, Fjärilsängen. Blinkar, dyker upp. Ja, det här läste jag då jag var i Kroatien. Och det minns jag. Alltså, titeln den här vloggen är de det jag egentligen, utan titeln den här vloggen är helt annan egentligen. Så här är det att jag ska passa på att säga nu att jag kommer att säga lite nya saker nu, bara för att jag har bytt samtalsämne precis om en sak. Faktiskt, men faktiskt gillar, faktiskt. Alltså, jag kan inte sagt idag. Alltså, här är det att ni vet ju redan att jag hör till, vad säger man? Ja, församlingen och sådär i kyrkan. Det gör jag ju. Men kommer ni ihåg? Så här är det att i början av semestern och min och Tindas semester faktiskt. Så var vi i Aspen och badade faktiskt, fast själva då faktiskt, och det var så skönt, kommer jag ihåg, för att det var avstängt precis, men nu är lagen igen, men så här att det var sant faktiskt, för att vi var det då liksom, då i början av semestern, för att det var min idé att det var min så här, min personal Sara, det var hennes idé att min personal Sara, det var hennes idé att Tindra skulle komma hem till mig och sova hos mig. Och Tindra kom på en idé att man fick åka ner och bada i Aspen. Och vi såg ihop det där, varför inte gör liksom det på direkt när man får semester liksom. Så det är därför vi gjorde också det, semester är så här på tecken.
faktiskt. Måste säga först. Om ni nu är så ska jag tindra faktiskt till Rasmus nu. Men hon kommer hem innan 3. Hoppas jag. För att hon ska, hon, både jag och hon ska tänka sig egentligen. Så kolla på förhållande matchen idag nu igen. Bara en sån sak. För att en dag spelade du faktiskt förhållande fast idag. Jag tror jag har en av det. Jag kommer. Den här, kommer hon här kjolen, den här hade jag på mig på Tindras student, och nu minns jag faktiskt, och det är det egentligen, att jag hade den här på mig då faktiskt, betal om det, betal om den kjolen, den här kjolen jag har här, den här, jag har också sitta där med, bara en sån sak, faktiskt, det får mig in till dagens vlogg faktiskt. Tack för skolan faktiskt. Men här hade jag på mig då för hennes student faktiskt. Bara en sån sak. För jag var ju på hennes studentfest. Och den här skolan hade på mig då. På hennes student. Det var just. Victoria hade på sig sin långkjol. Victoria hade sin långkjol på Tindras student. På studentfest. För jag hade så här. Så här, en till. När Tindra tog studenten så hade Victoria på sig sin långkjol. Så här, Victoria hade sin långkjol på sin, så här, när Tindra tog studenten så hade Victoria på sig sin långkjol. Ungefär så. För det var sant. Jag hade ju också det. Den här. På mig då. Om du minns det. På hennes student. Faktiskt. Och mottagning. Kan jag säga egentligen. Bara ta om det. Jag har ju det här. Här är det. Faktiskt. Det här är Tinas studentkort. Du så här. Tack så mycket. För att ni kom. Tack för uppvaktningen på min student. Kram Tindra. Och sen slutmössa här nere. Faktiskt. Och den fick jag av Tindra faktiskt. Hon tog studenten. Faktiskt. Så Tindra är den här egentligen. Faktiskt. Egentligen. Faktiskt. Victoria fick ett tackkort utav Tindra. När hon tog studenten. Missade den här vloggen. Ja. Alltså tackkort. Faktiskt, det var sant. Och det här körde jag på mig då. Faktiskt, jag hade den här på mig för en student. Faktiskt. Victoria hade... När Tindra tog studenten så hade hon sin studentkjol... Säger jag. Tänker jag nu här. När Tindra tog studenten så hade Victoria på sig sin långkjol. Med den här vloggen. Det var sant, faktiskt. Jag hade också det. Och det här kortet fick jag då av Tindra. Faktiskt då. För jag har sån här till, fast Tindra har den. Faktiskt. Det här är från utanför gymnasiet, om du ser det. På bilden här i Tindra. Och på plakatet här. Så är det hon har liten. På dagis. Så det här är. Just det här. Hör till. Dagens vlogg, faktiskt. Vilket tur att du såg för kjolen då.
Just det, på tal om en grej. Jag bara ligger kjolen här bara. Så. Det här pratade vi om i onsdags faktiskt. I vippen. Faktiskt, mitt vipparmband. Eller vipparmband säger inte, men det är en annan armband. Kolla på det här armbandet. Det gjorde jag på vippen. Det kanske jag på mig kanske. Jag har inte så mycket som en hem. Den här. Gjorde jag på vippen faktiskt. På en sak i den nu faktiskt. I onsdags så började vi igen med det. Jag har många halsband här. Men så är det faktiskt. I onsdags så började vippen igen. Vi sände den vloggen. Men som sagt så är det. Om den här kjolen. Alltså. Djup ljud. Den här kjolen. Som tillhör. Jag kommer visa här. Den här kjolen. Och. Det här kortet. I dagstiteln faktiskt. Att jag hade det här på mig. På sina student. När hon tog studenten. Faktiskt. När Tindra tog studenten så hade Victoria. Så nu. När Tindra tog studenten. Så hade Victoria på. Sen nu. När Tindra tog studenten. Så tänkte jag nu här. Gjorde det. När Tindra tog studenten. Så hade Victoria. Sen tänkte jag nu här. Gjorde det. När Tindra tog studenten. Så hade Victoria. På sig sin långa kjol. Missade den här vloggen. Det var sant till och med. Vilket tur. Faktiskt. Sen här hade jag då. För 2 år sedan. När. Faktiskt. Så missade den här vloggen. Jag hade jag var liten. Den här hade jag faktiskt. Jag ska gå ut i solen. Vad gör du? Vilma! Den här hade jag var liten faktiskt. Jag måste spik på faktiskt. Gud! Haha! Nu är det här jag kanske. Det här är våra vänner på djuren. CD-spelare. Det här är sångerna från landet för länge sedan. För Lillefot faktiskt. På tal om det här. Nästa vlogg är de lite med. Det är faktiskt sant. Jag skojar inte. Det är faktiskt sant faktiskt, det är nog är om det. Jag kollade mycket på det när jag var liten. Victoria kollade alltid på Lillefot när hon var liten. Missade den där vloggen. Det var sant. Till och med. Det står här sångerna från landet för länge sedan faktiskt.
Så den här. Nej, det är ingen. Här är samma sak fast om. Här är en rosa faktiskt. Här borta är det Happy Baby, god morgon. Och småkryp. Och musiksaga, titta och lyssna, läs. Det får svara själv faktiskt. Jag hade skrivit lite, jag sköp på det. Hallå. Här är Bamse. Och Robin Hood. Faktiskt. Och här är lite böcker av olika. Den här är Bamse, annat. De är väl också vi, Bamse och Rainbox naturarna. Annat. Den här, faktiskt. Den här. Och det är Törnrosa. Faktiskt. Robin Hood. Jag ska bara ta upp den här. Hallå. Topp här. Robin Hood. Och det var det bästa jag vet. Tarzan. Woohoo. Faktiskt i Tarzan, faktiskt. Jag älskar Tarzan. Det här är Ludvigs egentligen. Från jag sa det. Med min bror egentligen. Småkryp. Nalle Puh. Nalle Puh, en dag att minnas. En till en damatiner. Våra vänner, vännerdjuren. Den här. Och Leonkungen. Och sen sist men inte minst kommer den här. Svansjön, var vi Svansjön. Fast faktiskt, och här är böcker till serieskena. Så ser. Det står här på LS, den här. Det är min bror. Förlåt att jag sa det andra. Förlåt att jag sa det. Jag kan komma och ta bort det där. Han finns på samma jord. Föddes vi på varsin värld. En känsla utan ord. Jag vill tennis glöda blad. En tärning går fri. Ett enkelt liv.
fred och ro. Jag vet inte vad du är du tror på. Vi finns på samma jord. Berättelse med sång och musik från filmen. Faktiskt. Och här är något jag också hade varit. Jag har också en bok. En liten bamsedjur på kullarna. En liten bok är det. Om Bamse. Den här hade jag. Jag var liten. Jag var sönder lite grann. Men ja. Så här ser den ut. Den hade jag. Jag var liten. Jag älskar den faktiskt. Men den funkar fortfarande. Men den här fick jag höja lite i alla fall. Jag sätter tillbaka den igen så kommer jag. Nu har jag två grejer till här sen så visa och sen ska jag sluta och visa. Jag börjar med här. Den här är det. Jag passar dem. Här är den. Faktiskt. Det här har min mamma gjort. Det är så här. Jag kan visa. Jag har på med den. Jag kommer ihåg bara när jag är här. Den här är det. Den här klänningen är det. Faktiskt. Den här var faktiskt. Jag fick. Jag hade min jag. Jag ska duscha. Den. Jag ska äta först. Men här är det faktiskt. Jag är det. Det är min byggklänning. Den här var det. Jag är det. Det är min jeansjacka faktiskt. Det ska jag kanske ha i sommar igen. Kanske ikväll, jag ser.
Den är fin. Den här hade jag. Jag har fått också faktiskt. Jag kan tillbaka med de här sakerna. Då ska jag säga då till er. Faktiskt, men titeln är rolig som jag sa förut faktiskt, om just det här. Om just den här grejen menar jag. Faktiskt, och till den där student att göra, så missar inte det och glömde på det nu. Och ha det till helgdag nu, så ses vi. Den här kommer jag alltid spara, alltid. Jag kommer, vill inte på det i alla fall. Och ha det till idag så ses vi från mig och Tindra. Så önskar vi er en härlig höst. Vi ses i alla fall. Och glöm inte på mig nu. Glöm inte det. Vi ses från mig och Tindra. Så önskar vi er en skön höst. Egentligen. Från mig och Tindra. Så önskar vi er en skön höst. Vi ses. Puss.